Ja, skynda dig. Kissekatten kanske är ute. Ja, gå och titta då. Ja, skynda dig då. Här, hoppa då. Här, hoppa då. Ja, hoppa. Ja, är kissekatten ute, Elvis? Är kissekatten ute? Ja, är kissekatten ute, Elvis? Har du sett någon kissekatt? Ma? Ja. Har du sett någon kissekatt, Elvis? Va? Jo. Var är kissekatten då? Jo, vart är han någonstans då? Jo. Kissekatten kanske äter frukost nu, va? Ja, jag tror kissekatten är hemma och äter frukost nu, ja. Ja. Kommer nog sen han. Ja, han kommer nog sen han, Elvis. Ja. Ja, han kommer sen.